På väg in som segrare. Ävlöparen från Hässelby. Nu är det ingen under 19 och vi ska höra sen. Grattis Anna. Tack. Ja, det var den skönaste segern. Det var jag inte. Jag trodde knappt jag skulle komma runt. För att? Jag har inte kört kvalitet på ett halvår. Ja. Fick jag täcka ut på en halvmara. Men jag har ingen fart liksom. Men det gick. Men hur bra fart var det nu då? En strax precis under 19 tror jag. Ja. Pekka sa en 22 ungefär tror jag. Ja. En 20 kanske. Jag har ju astma nu också. Men alltså. Den är fett bra. Är du nöjd? Ja, jag får nöjd. Ja. Jag menar, det är ingen bra tid så. Men... för den träning jag har gjort är jag nöjd. Ja. Grattis. Tack för sällskapet. Ja, men tack du. Det var guld. Bra draget. Ja, det var du som drog. Sista femman. Shit, vad du drog på att sluta. Nej, men jag måste du få lite draget på mig. Eller tog du i alla fall.